Ja, hej Arnt. Här har vi vår partiledare för FRP i Lillesand. Och vi har idag besök av Sylvie Listhaug. Och så tänker vi på, vad bränner du för nu, Arnt? Nej, nu vill vi ju göra ett bäst möjligt val. Och vi har ju nettopp fått en väljarundersökelse som är väldigt upplyftande. Ja. Vi hade ju vid förra valet lite under 8% uppslutning. Men i denna väljarundersökelsen så har vi 11 eller lite mer än 11. Och det betyder att vi kan få in 3 representanter i bystyret. Men vi är ju inte bara intresserade av att få in folk. Det är ju liksom en ting, men vi vill ju också satsa på att få mer genomslag för våra saker i politiken. Och en viktig sak för oss, det är ju detta med att hindra kommunen i att bruka tiotals miljoner kronor på att lägga skifer i en eventuell helårs gågata. Då menar vi att det är mycket bättre att bruka de pengarna till att sikra tjänstetillbudet till inbyggarna och sörja för att äldre och andra som trenger det får det tillbudet som man ska ha. Ja, absolut. Det är ju många som också reagerar på att nu är det ju flest lillesandare i flertal som inte önskar det här gågatan. Mm. Och då tänker vi på, vad är demokratiet? Var är politikerna? Ska de representera oss, folket, eller ska de representera sig själv? Detta är ett prestigeprojekt för enkelte, har jag intryck av. Ja. Och det är också någon som säger att det har en miljöbegrundelse, men det är ju helt fel, för att det vill inte påverka biltrafiken i Lillesand på någon som helst måte. Man kör bara en omväg och det blir längre att köra. Och dessutom så ska vi då ha anläggsmaskiner som durer och går i byn i månadsvis och spyr ut exos, och vi ska ha massor som ska flyttas och dumpas ett sted, så det har ingenting med miljö att göra. För mig så hörs det rätt och slett ut som något som kommunedirektören uttryckte i Lönsandsposten, att det drejer sig, alla vill ju pynta i stua sin, sa hon, men som jag drejer att säga, man köper inte designmöbler till huset sitt när man har lån långt över pipa. Det skönner alla. Ja, det var ett gott poäng, Jan. Ja. Eller så är vi ju upptatt av att vi ska vidareföra det goda arbetet vi har gjort innanför planutvalget. Vi har ju ett stort savn efter Arne Gulbrandsen som gick bort, och han och Roar har gjort en stor insats i planutvalget med att behandla klager och imötekomma söknader där. Och hade det inte varit för FRP så hade det varit mycket vanskeligare för inbyggarna att få genomslag när det gäller bygg och den typen av ting. Och så är vi också upptatt av ett bättre skolemiljö. Det är utfordringar på skolorna våra. Det gäller samarbete med föräldrarna. Det blev ju offentliggjort en undersökelse där det visade att 40% av föräldrarna var missnöjd med ungdomsskolan i Lillesand. Och vi är upptatt av att vi ska bruka mer pengar på eleverna och kanske inte så mycket på byggningar. Jag tror det är viktigare att det är eleverna som får det de tränger. Ja. Ja, men det var goda argumenter. Då önskar vi dig bara lycka till och FRP att vi får en solid och gott val. Tusen tack.